jätteroligt att vara tillbaka här. Jag känner mig hemma, jag tycker hela stämningen på teatern är så fin. Och så jag gläder mig verkligen att jag blev tillfrågad. Jag föreställer Enkekejsarinnan. Och Enkekejsarinnan var från ursprunget danska. Dagmar hette hon från början. Och så fick hon ett ryskt namn, Maria Fjodorovna Romanova. Men hon är alltså då farmor till Anastasia och älskar sitt barnbarn. Svårast med den här rollen är värmen. Jag tror nervositeten släpper inte. Alltså jag har naturligtvis inom vissa saker en erfarenhet. Men det är alltid lite pirrigt. Första gången jag kom hit till Malmöoperan, det var i 20 år sedan tror jag, i Nine. Det var väldigt, väldigt roligt. Så jag har gjort lite kortare besök i Malmö. Men jag har alltid haft det bra i Malmö och trivts i Malmö. Jag har där jag haft fina stunder, det är hos goda vänner i Beddinge. Vi har varit nere på stranden och promenerat. Ja, det blir ju. Där vännerna finns, där finns favoritplatsen.